Men det blir inte så den här gången. Nej, får se. Det beror på om du beställer en helikopter så kan vi väl ta en Snabbis. Det börjar 19. Hej på er! Tjena! Då var vi tillbaks med avsnitt 2. Ja, av succéserien i gubbhörnet. Ja, nu kan vi verkligen säga det. Så många som har kollat första avsnittet. Över förväntan. Verkligen. Ja, men det är roligt. Ska vi hoppa på direkt eller har vi något att säga? Ja, det kommer ju bli ett busy avsnitt det här. För vi har ju många matcher att gå igenom. Vi kan inte analysera alla matcher, men resultat ska ni få höra i alla fall. Yes. Och vi kör igång på en gång. Och som vanligt så kör vi ju först de andra lagen, så hoppar vi på med Brynäs i varje omgång. Så nu börjar vi med förra tisdagen då. Med full omgång. Yes. Exakt, och då börjar vi med Färjestad-Malmö 6-2. Ja, inte oväntat. Nej. Färjestad är ju uppenbarligen bra. Malmö var ju in i en riktig svacka där i början. 3-0 direkt hade de i flera matcher, även mot Luleå-matchen i veckan innan. Ja. Så det var en riktig överkörning. Yes. Ska du dra alla eller så? Ja, jag gör det. Då kör vi Leksand-Örebro 4-2. Där var ju Leksand in i en bra trend fortfarande. Ja, just det. Kan nämnas där med Örebro då. Vi kommer säkert till senare, men han Karlqvist, han har gjort han har varit inblandad i 9 mål av 10 som Örebro har gjort i hela. Ja, inte heller oväntat. Han är en grym poängmakare. Ja, helt otroligt. Sen har vi då Linköping, och vi kommer ju till Linköping senare, det har ju hänt lite där. Men Linköping-Timrå 2-5, det här var ju första riktiga smällen Linköping gick på där på hemmaplan. Yes. Jag tror Vrana var väl med den här matchen. Han gjorde ju inga poäng där heller. Timrå, vad ska vi säga om? Det är som förra säsongen, det är mycket upp och mycket ner i Timrå. Ja, fast de har väl vunnit nu 3 va, till och med. De fick stryk första mot Leksand va. Så det känns väl ändå som att de är... Ja, men jag känner, absolut, de tar ju poäng och det är starkt i sig. Men spelmässigt tycker jag det är heaven and hell. Ja, vi får se. Ja, sen har vi Skellefteå-Rögle då. Det var en överkörning. Jag har ingen konkreta uppgifter om den matchen så, mer än att Rögle har sett bättre ut efter det. 5-2 blev det då. 5-2, ja. Yes. Ja, sen har vi Växjö-HV. Växjö går som tåget. Ja. Det är bara heaven där. Det är inte så mycket hell. Nej. Och Ludde har väl inte stått alla matcher. Den andra killen som var backup till Armi har stått också. Så. Nej, de ser starka ut så här långt. Ja, verkligen. Ja, sen har vi ju Brynäs-Luleå då. 5-7. Här satt man ju hemma framför tvn och var riktigt jäkla nöjd efter 23 minuter. 4-0 stod det till Brynäs. På tal om heaven and hell. Ja, nu tänkte jag, nu är vi igång. Ja, jag tänkte det här SM-guldet blir inte ens spännande, tänkte jag. Nej, precis. Ja, men lika enkelt som det gick för Brynäs i början, lika enkelt gick det för Luleå därefter. Ja, det är svårt då. Tveksamt försvarsspel. Boxplay var vi 0-procentiga i, va? Tror jag i den matchen. Ja, vi inte gjorde 1 där, men då... Ja, jag tror vi gjorde 1. Ja, men alltså vi släppte in i alla boxplay. Ja, det var i Växjö. Ja. Vad har vi mer att säga om den? Liksom, lätt, tveksamt. När vi släpper in 1 mål så känns det liksom, då fryser ihop. Ja, allting bara kraschade där. Och sen kom 2:an snabbt och sen var det liksom igång. Ja. Sen kvitterade de ju ändå till 5-5. Och ändå... Då lyckas vi torska med 2. Ja, 1. Sista var i öppen kasse. Och där fick ju han mycket skitdälja också förstås. Men jag vet inte, det var väl någon puck där. Men annars, det var ju försvarsspelet som var väldigt svajigt där. Sen hans självförtroende efter de där 2 matcherna känns väl som det. Nej, någonting. Han skulle ju behöva en bra match. Och han har ju gjort bra. Han har varit skitduktig i CHL liksom. Ja, CHL där 2-0 hemmamatchen var hur bra som. Han kan ju stå i mål, det är inte det.
Men man vet ju som gammal idrottsman att det sitter ju här I inne. huvudet. Ja, vi får se om han får stå nu i veckan. Ja, Ja, sen hoppar vi vidare till nästa omgång. Det är alltså torsdag då, förra veckan. ja. Där hade vi ju Linköping-Djurgården och då kom nästa hemmasmäll för Linköping. 3-5 vart. Här tror jag inte Branna spelade. Djurgården körde väl över, då var det första 2 skotten 2-0 och sen var det liksom över den matchen. Ja, undrar om det inte var första... Stod det 3-0 till Djurgården? Ja, 2-0 vet jag att det 2-0, står. okej, ja. Yes. Sen har vi Luleå-Rögle. Och här trodde man ju Luleå var hur bra som helst. Så tog Brynäs med 7-5. Då var det 1-2. Och de kom inte knappt till målchans på hela matchen helt plötsligt. Nej. Så, ja. Det är mycket Rögle så här... måste ha gjort en bra bortamatch. Sen är det så jäkla svårt så här i början att veta liksom vem som är bra på vad. Och... Exakt. Sen har vi Malmös första vinst. Malmö-Leksand då, det vart 5-4 i sadden. Och där ledde Leksand med 3-0. Igen låg Malmö under med 3-0. Första 3 skotten var ju det. Men de lyckas vrida runt det där och vinna. Det var ju jäkligt starkt. Har varit många vridmatcher i början på serien här. Mycket mål måste man väl också säga. Ja. Det var det. Ja, sen har vi Örebro-Frölunda 1-2. Ja. 1-2 igen för Frölunda. Stabila bakåt. Ja, just det. Där tog Örebro en tidig ledning. Ja, sen... Ja, väl Karlqvist. Det var det, ja. På något sätt i alla fall. På pass från Poistola. Ja. Sen hoppar vi vidare. Då är det Skellefteå-Färjestad 2-5. 2-5, ja. Och här tror jag Färjestad var väldigt bra. Jag har inte sett så mycket. Jag kan inte uttala mig heller, men 5-2 borta mot Skellefteå, ja. Det är erkänt svårspelat, men ja, det är starkt. Ja, Färjestad plus. Ja, sen har vi Timrå-Växjö. Och här lyckas då Timrå vinna med 2-1 mot Växjö hemma. Det är starkt. Ja, jag ser nu 3-2-1 matcher på den omgången alltså. Ja, just det. Fotbollsresultat. Ja, precis. Ja, Ja, men det är det jag menar med Timrå. Det är liksom... Ja. Nej, men starkt. Sen har vi då Brynäs första poäng här. HV Brynäs 0-4. Och nu, man var ju lite skakig i soffan även när de ledde och tänkte hur ska de förvalta det här? Men här funkade allt. Ja, och det var ju Klaras första match från start då. Han gjorde ett par riktiga sidledsförflyttningar som var rätt viktiga där. Riktigt bra faktiskt. Han läste liksom tidigt och kom över med hela... Han behövde inte göra några liksom såna här gamla 80-talsslidar, utan han var ju där med hela kroppen. Och... Nej, snyggt. Ja, jäkligt snyggt. Så där var man ju riktigt nöjd. Ja. Trevinho var ju tillbaka i Brynäs också. Ja, sin första poäng och Kopacka gjorde mål direkt. Jajamän. Och de där två ska uppenbarligen vara tillsammans. Ja. Det är bara att konstatera det. Lund, han har gjort 2 baljer i veckan. Och ja, han gjorde ett då med. Ja, just det. Det är bra. Nej, men jag tyckte egen zon, liksom, disciplinen var ju helt... Jag tyckte på något sätt att de lugnade ner. De tokrusade inte i egen zon. Jag tyckte de spelade saktare på något sätt. Spelade enklare, mycket sarg ut. För det var väldigt många icings som Brynäs la i den matchen. Ja. Jo, men de backar ju hem och väntar istället. För som de har gjort på hemmamatchen går de ju för fullt framåt. Det är kanske lättare att spela så borta när man inte har förväntningar från publik. Nej, men exakt. Uppenbarligen lyckat recept. Ja. Som sagt, Kopacka, Trevinho. Jag tyckte även, det måste jag ge, jag tyckte Axel Jonsson Fjällby. Han kämpar ju på. Ja, hela tiden. Han har inte fått utdelningen. Jag ser frustrationen, brukar de filma varje gång han kommer till målet. Eller till båset. Det är liksom, fan. Nej, men han är ju så nära och det var ju stolpe nu i helgen också. Ja. Det är så många som har varit negativa, men jag sa att det kommer komma om man bara fortsätter. Oh ja. Det tror jag att det gör. Men han är rivig och sliter mycket. Jag gillar han i sarghörnen faktiskt. Han sliter till sig. Sen har han fått spela mycket boxplay nu också. Yes. Ja, då hoppar vi vidare till lördagen då. Då är det lördagen då. Och där har vi då först Linköping-Skellefteå 0-4. Ja. Linköping
7 skott. Imponerande, men vi kommer lite till Linköping senare. Men Skellefteå ser uppenbarligen starka ut. De verkar ha fått ordning, bra målvaktsspel och ja. Så efter smällen mot Färjestad studsar de tillbaks direkt där. Yes. Sen har vi Rögle-Leksand och nu fick Leksand veta att de kanske inte är ett topplag här. Nej. 4-0 mot Rögle-Leksand, 4-0. Vad jag har hört så var det inte något snack i den här matchen. Nej, okej. Jag har inte sett några bilder från den överhuvudtaget. Så. Nej, jag tror det var 2-0 efter först. 2-0 efter första och sen 3-0 i andra och sen rullade det på. Ja, Leksand skulle ju få det kämpigt. Jag tror de kommer få det typ efterhand här. Ja, alltså det är lite för tidigt för att säga någonting. Jag brukar 10 omgångar, då kan vi börja se trender. Ja. Så är det ju. Ja, sen har vi Timrå och Färjestad. 1-0 vart det här. Ja. Det var tydligen 2 superbra målvakter här. Vem var det som stod i Timrå? Var det... Nej, det var inte han Juel. Det var den andra, tror jag. Så det var för övrigt en rolig presskonferens där med Samuelsson och Jörgen Jönsson. De tycker så mycket om varandra. Det var ju läraren och eleven. Ja, just det. De gav varandra mycket fina ord där. Det var mysig presskonferens. Sitter varsin kaffe och myser bara. Ja, exakt. Sen har vi då Frölunda-Luleå. 4-1. 4-1, yes. Frölundas 3:e raka. De ser starka ut. Luleås andra raka torsk. Frölunda får man väl verkligen säga att de gör vad de ska. Ja, vinner de på tisdag nu då här så, eller ja, det blir torsdag. Idag när ni ser. Ja, just det. De spelar mot Djurgården. Just det, imorgon. Så då går ju de upp i topp. Ja. Vilket jag tror de kommer att göra. Det tror jag också. Sen har vi då Malmö HV. Och där börjar det bli lite krisstämpel för HV. Malmö lyckas. De ledde HV där på 1-2-1. Och sen så vred Malmö runt i sista till 3-2. Så Malmö är ändå imponerande här att de har tagit 2 segrar nu och liksom kommit ur det där starten. Ja, men precis. Vad har de nu? 6 poäng tror jag att de har. Någonting sånt. Ja, 5 har de. Ja, 5 har de. Ja, de precis. har samma som Brynäs. Och sen har vi Växjö-Djurgården 4-0. Det var väl inget snack i den matchen. Nej, det Djurgården har ju gjort 2 jättebra matcher, men här var det stopp då. Ja. Och sen har vi då Brynäs, Örebro som vi båda har tittat på. Ja. Och en jobbig tillställning, men jag vet inte, jag tycker alltså 5-5 var Brynäs helt överlägsen. Sen blir det boxplay, då säger det pang. Då är vi tillbaka. Det som såg så jäkla bra ut i 4-0-vinsten såg lika bedrövligt ut nu igen. Sen tror jag vet inte om det var första, de får stå helt rena på en stolpe och sen är det tomt mål. Ja, nej det måste varit... Ja, det var nej, 3-2 målet var det nog. Schönville, men den får Klara ta på sig. Det var liksom, så vad jag såg i alla fall så hade han fritt synfält, men den smet in här någonstans när han skulle plocka den. Ja, nej det är frustrerande. Nu vart det ju 2 poäng i alla fall, men de skulle ju ha vunnit den där i ordinarie. Ja. Och sen var de här 2 lagstraff i slutminuterna där, det är ju så klantigt så det finns ju. Nej, det är ett är klantigt, 2 är oförlåtligt liksom. Men jag såg presskonferensen där, Ove var lite pressad i helgen. Just de pressade honom om det här med boxplay. De har visst 20% nu i boxplay förutom då HV-matchen. Det är ju fantastiskt dåligt. Men han sa, om ni frågar mig om 10 omgångar kommer det inte se ut, så han menar på att det är tillfällighet. Vi måste ju faktiskt komma ihåg att i slutspelet var det här Brynäs problem också. Ja, de har ju tagit med sig det här in i början på. Så det här är nog inget man bara vrider runt på en dag liksom. Nej, det är något som inte stämmer där. Nej. Framåt tyckte jag återigen Trevino, Lainen, Kopacka, Ölund såg piggast ut faktiskt. Ja. Och jag hade skrivit här igen att Axel Jonsson Fjällby värd ett mål nu. Ja, nu är han verkligen där. Där var det ju som sagt stolpe och ja, det är tufft för honom. Jag tror det kommer. Jag tror det så småningom. Det är här inne också. Får han 1, då tror jag axlarna åker ner liksom. Då kan han nog stänka in några till av bara farten. Men som sagt, det är inte framåt man är orolig i Brynäs. Nej, framåt. Det ser hur bra ut.
Det är bakåt liksom. Och sen då på hemmaplan verkar det som att man öppnar sig på ett annat sätt då. Nu får vi se då på... Ja, vi tar det sen. Ja. Ja, precis. Men då ska vi komma fram till veckans spelare nu då. I Brynäs då. I Brynäs. Det är lite orättvist när man inte har sett alla matcher. Men Brynäs har vi sett varenda minut av. Silverberg, det går inte att undgå att han... Ligger han 2 eller 3 i poängligan? Ja, han har gjort 8 poäng på 4 matcher. Helt otroligt. Det är mycket bättre start än förra året. Yes. Det känns som när han är nere i sargerna där och han känns mycket starkare i år än han gjorde förra året. Jag vet inte vad han har gjort i sommar. Nej, han har kört mycket bänkpress och benböj. Någonting är det. Ja. Nej, det ser riktigt bra ut. Och sen då i konkurrens med Kopacka. Jag tror han har gjort 5 poäng nu på 2 matcher. Silverberg då? Veckans Ja, det måste vi göra. Det får han ta varje vecka om man levererar så här. Absolut. Ja. Sen har vi ju veckans snackis. Och jag vill ha det till att det är Linköping den här veckan. Vad är det som händer i Linköping? För 3 veckor sedan så var det så här, jag såg polare som skrev på in. Nu har Vrana kommit, nu ska vi vara ett topplag. Och från det till att det är helt pannkaka, man skjuter 7 skott, publiken går hem efter halva matchen. Sportchefen gick ner mellan andra och tredje och skällde ut spelarna. Och vad är det som händer i den här klubben? Har vi någon Linköpingsfan som kollar på det här och har lite inside, så får ni gärna dra iväg ett DM eller någonting så vi får lite... Vad är det som händer? Hur går snacket på stan? Ja, man tänker 7 skott på en hel... Jag tänker mig att Vrana själv skulle kunna vräka iväg 7 skott liksom på en match. Ja, det var ju någon i Skellefteå som hade skjutit 5. De intervjuade honom och sa du sköt 5 och sen sköt laget. Så han var nästan där. Ja. Vrana var ju inte med alls. Han har ju inte varit med sista 2 vad jag förstår. Nej, det är de någonting. säger att han är skadad, men jag är tveksam om det är så. Vi tar det här som hände i somras. Han ville inte vara med på någon sån här camp och sådär. Och då skulle han packa väskan. Ja. Nej, det är någonting som inte någon teambuilding, det är ingenting för honom. Nej, men jag har sagt det förr. Det finns en anledning att han gick från NHL när han är 29 år. Perfekt ålder. Och det är någonting som har hänt där. Ja, tråkigt för Linköping. Ja, han är ju en duktig spelare. Det är ingen snack om sen kan man också säga att HV har 0 poäng också. Men de har ju spelat bra. De har ju ett spel liksom. Linköping har uppenbarligen inget spel överhuvudtaget. Nej, någon hund begraven ligger i alla fall. Vi får se nu i veckan vad som händer. Exakt. Ska vi ta ett snack om tabellen lite snabbt också? Hur den ser ut då? Ja, nu kan vi faktiskt se lite trender i alla fall som vi inte kunde göra förra veckan. Men... Som sagt, Växjö leder med en match mer spelad än Frölunda som jag tror de kommer ta över. Ja, just det. De möter Djurgården, ja. I för övrigt ett fullsatt Avicii Arena, så det blir häftigt. Timrå 3. Ja, imponerande. Ja, och Rögle också imponerande 4 från Rögle förra ser året. Bra ut. Ja. Färjestad 5. Ja, de hade väl hoppats kanske ha någon poäng till. Ja, men de kommer vara med där uppe, det tror jag. Ja. Leksand 6, det var det nog inte många. Nu, som sagt, det är 4 matcher spelade, men de har väl några pluspoäng mot vad jag hade trott i alla fall. Ja, det är samma tycker jag. Skellefteå 7. Ja, Luleå 8. Djurgården 9. Och Brynäs 10. Det är väl där, man skulle vilja kasta om den tabellen. Brynäs skulle haft en poäng till där i lördags. Då hade de varit lite högre. Ja. Malmö har ju stretat på bra. De är bottentippade av många. Så 5 poäng på 4 matcher, helt okej. Då hade väl inte räknat med att ligga 12 kanske. Nej, det får vi se. Men då är som sagt, de har en kedja som gör poäng. Ett enda mål har. Ja. Så det där blir spännande att se. Det håller ju inte riktigt i längden heller. Skulle Karlqvist... Yes. Sen har... 0 poängarna. HV hade jag läst det någonstans, så var det 6 år de började med 4. Alltså det var så här 4 torsk och de har ju inte gått så bra på slutet. Nej. De senaste åren.
riktigt otäck trend. Mm. Vi får se, men nu läste jag att de har 4 hemmamatcher HV nu på raken. Så där kan väl tala lite för dem då. Ja, de har ju Linköping skulle ju ner till Rögle nu och spela i Ängelholm, så det är väl inte så. Vi får se om trenden bryts där. Nej, tveksamt. Jag tror att oddset på Rögle där, det är väl 1,05. 1,01. Ja, precis. Ja, det är tabellen. Ja. Sen då har vi ju Brynäs kommande matcher och vi börjar ju med på torsdag då. Mm. Då är det Malmö borta. Malmö borta. Då skulle jag vilja se en 3. Skulle jag också vilja göra. Ja. Malmö lite på gång. Ja, om vi kan spela som vi gjorde mot HV finns det ju alla möjligheter att ta en. Lite svårt vem som står. Jag tror faktiskt att han måste ju in nu. Alltså. Han måste ju få stå också. Nu har de stått 2 var här. Det blir spännande att se vem som står. Ja, vi får se hur det går på träningarna nu i veckan och så. Det kan ju, ja, som sagt. Jag blir inte förvånad om Delia står. Nej, vi får se. Spännande. Och sen har vi mardrömsmatch på lördag. Rögle borta. Ja. Oj. Ja, vad ska vi säga om den? Borta, nej, jag hoppas på 3 poäng såklart, men vi får se. Nej, vi behöver en 4-5 poäng i veckan för att vara med nu så vi inte halkar efter. Ja, så är det. Snart har ju serien satt sig som sagt. Ja, man vill inte halka ner. Ja, jag vill inte ligga 11-12 efter när vi summerar nästa vecka i alla fall. Nej, det vill man inte. Nej. Ja, vi får se då. Mm. Det är ju veckans matcher och vi ska inte gå på någon av dem. Det är bortamatcher. Så det ska vara om det händer något väldigt sensationellt att man åker ner. Nelly och jag var ju på Malmö-matchen förra året, den här matchen som är nu då. För övrigt en jäkla trevlig arena och vi hade jäkla trevligt där. Pantertanterna var där och sen så bodde vi på spelarhotellet. Men det var Nelly när hon klev ur hissen. Stod hela laget. Nej. Hon höll på. Ja, det var verkligen. Nej, och så käkade vi frukost med dem och sådär. Det var lite roligt. Men det blir inte så den här gången. Nej, får se. Det beror på om du beställer en helikopter så kan vi väl ta en Snabbis. Snabbis. Det börjar 19. Ja. Ja, vi får se. Vi jobbar halvdag så då går det bra. Sen som vanligt, ni får jättegärna skriva. Vi fick ju lite kommentarer sist. Det som jag har upptäckt är ju det här med kepsar. Det har jag pratat om förr. Att nu har jag haft den här blåa Nix-kepsen. Och den syns ju i TV4 överallt när jag står på ståplats. Jag vet inte hur många gånger jag såg den. Jaha. Men Nelly säger den är så jäkla ful. Du måste ju ha något som matchar Brynäs. Så jag tänker kanske att vi skulle behöva en kepssponsor till det här programmet. Det vore väl någonting. Är det någon som säljer schyssta kepsar? Får ni jättegärna höra av er. Ska vi göra något bra? Absolut. Eller så får vi göra... De kommer ju synas på arenan också, inte bara här i avsnittet. Jag menar det. Kanske någon rödgul, svart färgad historia. Ja, och snygg. Baseballmodell. Ja, absolut. Ja, det är väl det vi har för nu. Nu har vi kämpat igenom många matcher. Ja, det har varit många matcher. Jag hoppas ni gillar att det blir för lågt tempo och sådär. Men nej. Och som sagt, har ni tips på vad vi ska ta upp varje vecka, kommentera, skicka DM eller vad ni nu skickat sms. Då blir vi glada. Mycket glada. Och dela gärna länken med det här avsnittet så fler hockeyfans får se det också. Vi har ju sagt att man inte ska behöva titta på vad sa jag nu? Hockeykväll, Sportspegeln och Hockeymorgon. Ja, men precis. Hockeymorgon, det är Aftonbladet. Så jag lyssnade faktiskt på det när jag var ute och sprang idag. Ja. Då var det så att de pratade inte om Brynäs. De pratade om alla andra lag och Brynäs, då pratade de bara om Karlberg och Örebro. Så de tog inte upp det. Så jag var så nära att skriva någon syrlig kommentar, men jag kunde hålla med. Ja, men då pratar ju vi desto mer om Brynäs här då. Så, så där får ni det bättre att ni följer oss då. Ja, exakt. Ja, nej, men jag är nöjd. Är du nöjd? Är mycket nöjd. Ja, då säger vi tack och hej. Tack och adjö för den här veckan. Återseende.